Det är som att jag liksom känner på mig nästan vilken fråga du har. För nu har du skrivit så här, Bengt. Du får ju inte uttala dig om enskilda fall. Men vad säger du mellan skål och vägg om Försäkringskassans tolkning av Högsta förvaltningsdomen och sondmatning? Den där skålen och den där väggen, den känns lite stor faktiskt. Ja, men det är lite grann som jag säger, att jag får ju inte uttala mig egentligen om olika domar. Men jag förstår att väldigt många blev lättade när den första domen kom om sondmatning. Men jag säger det bara en gång till. Det känns inget bra när vi har domar som faller, människor har väntat länge, som ganska snabbt förändrar tillämpningen och med det människors villkor. Jag tycker att förändringar ska ta tid och att vi ska hinna verkligen fundera igenom vilka förändringar vi gör och varför. Och då är jag beredd på en debatt, då är jag beredd på både ris och ros kan jag säga som politiker. Och vad säger du hemma i tv-soffan? Tänker du på när jag liksom sitter och kollar och det är, när jag ser den här typen av situationer, ja, då? Ja. Och när jag inte är minister eller så, ja. Och vad jag säger till mina vänner och det som jag aldrig skulle säga till en tidning, det är det du undrar. Ja, det tänker jag att jag ska säga nu. Vi i STIL tycker att Försäkringskassans tolkning av Högsta förvaltningsdomen och sondmatning är väldigt märklig. Du behöver bara ta en klunk vatten om du håller med. Otroligt viktiga frågor här. Jag behöver inte ens säga någonting. Nej, men jag tycker jag har utvecklat det väldigt mycket. Det är... jag tänker nog faktiskt inte ta någon klunk. Men jag... Bara en sån sak. Bara en sån sak som att vara politiker i Bengt och att dessutom vara ansvarig minister och inte riktigt få uttala sig. Utan faktiskt förhålla sig till domar och till myndigheter. Det är rätt så viktigt att jag gör det, men min ambition är verkligen att vi ska försöka. Vi ska se till att den lagstiftning som vi har, att den faktiskt upprätthålls på det sätt som vi både tänkte och som nuvarande politiker tycker är rimligt. Jag hoppas att vi är tillräckligt många som vill det. Det låter bra. Kan jag gå vidare? Ja. STIL har ett mycket gott vatten så det går bra att ta flera klunkar så att jag passar på då. Så får klippa det sen. Jag går vidare. Jag går vidare. Ja, en lurigast intervju jag har gjort.